Hej, jag heter Johan. Jag tänkte visa hur man installerar Drupal 5. Då gör man så att man besöker först drupal.org och hittar Drupal 5.7 för hemladdning, den senaste versionen. Det finns en senare, en 6a också att ta hem, men vi tar 5an just nu. Så, ladda hem, spara till disk. Du har säkert en bra mapp där du sparar alla dina grejer. Jag lägger direkt på skrivbordet för det blir lättare att se just när man spelar in filmer så här. Klart. Den här ska vi nu ta och packa upp. Jag väljer packa upp här. Packa upp här. Då kommer det bli en mapp av det. Du kanske blir tvungen att packa upp en gång till om du får en .tar-fil. Men här ska vi se. Här i den katalogen finns allting som du behöver för att köra igång Drupal. Vi kommer att ladda upp det genom ett FTP-program. Jag använder ett som heter FileZilla. Det finns både för Linux och för Windows. Om du använder Mac så kan du använda ett som heter CyberDuck istället. Så, här finns mina inloggningsuppgifter sparade. Ska se här. Så. Kopplar vi upp. Här finns det gamla grejer installerade, eller som ligger här. De kommer jag mer eller mindre strunta i. De kommer inte spela någon roll i sammanhanget. Tar vi markerar allt och flyttar helt enkelt över det dit. Kopierar det. Då frågan om jag vill skriva över någonting, det vill jag. Så, det är ett antal filer som ska kopieras över. Det har inte så lång tid, men jag pausar så länge så slipper ni vänta på det. Så där ja, det tog mindre än en minut totalt kan jag berätta. Innan vi går vidare så ska jag ändra två saker. Det första är filen htaccess. Webbhotellet jag använder kräver att man modifierar en sak där. Det är två rader som börjar med options som jag nu sätter som kommentarer. Då inleds de med en fyrkant eller staket eller brädgård eller vad det kallar det med. Det är för att webbhotellet inte tillåter att man ändrar de inställningarna. Det spelar ingen roll just nu för att det är redan de inställningar som Drupal vill ha. Så, sparar, stänger och flyttar upp på nätet. Ersätter gamla. Ser bra ut. Nästa sak är att skapa en katalog som heter Files. Det blir man tvungen att göra manuellt i den här versionen av Drupal. Så, den kommer bland annat användas under installationen och man blir tvungen att ändra rättigheterna, behörigheterna i den här. Behörigheterna ska vara så att man kan skriva i det, för då kan Drupal lägga in egna filer i den. Det sparar vi. Så, nu ska allting vara klart att köra igång. Vi går tillbaka till webbläsaren och besöker den nya fina sajten växjönexus.com. Jaha, Register Globals is enabled. Jag tar en liten paus på det. Så, det visade sig att det var en inställning i webbhotellet som jag får ändra här. Register Globals ska vara off, så jag sparar där. Och det stod att det tar 15 minuter innan det är genomfört, men jag chansar ändå. Laddar om sidan. Nej, vi tar en paus till. Så, vi kan se det här som en övning i vad som kan gå snett när man håller på. Det är inte värre än att man då fixar till det och försöker igen. Så, jag går till nya sajten. Den ser fin ut. Här ska vi fylla in namn på databas och användarnamn för att komma åt det här. Jag har allting sånt sparat i ett program som heter KeePass. Jag rekommenderar att ni använder det. Där sparar man alla sina lösenord under en enda krypteringsnyckel. Så att vem som helst kan inte läsa det, men den som man slipper till exempel har exponerat för alla de här lösenorden. Nu ska vi se, kopierar användarnamnet och klistrar in det. Det är samma som databasnamnet i det här fallet. Tar vi och kopierar lösenord. Det kan ni inte se vad det är och det är väl lika bra det. I avancerade inställningar så tänker jag lägga in ett
tabellprefix. Det är väldigt fiffigt om man har flera installationer på samma webbplats. Då kan man nämligen till exempel plocka bort alla tabeller till en viss installation på en gång. Jag ger den här namnet dr5_, och vill jag plocka bort det sen så är det enkelt gjort. Så, vi tar och sparar det. Vill du spara lösenordet? Nej, spara inte lösenord i webbläsare, inte lösenord som du är rädd om. De går väldigt lätt att komma åt nämligen. Så, då var det klart. Då kan man gå vidare till sin nya sajt, och det finns lite grundläggande inställningar man ska göra här. Men det kommer nog bli föremål för en ny screencast. Så, tack ska ni ha. Det var allt för den här gången.